morgon, god morgon. Vi ser. Det är en god morgon. Oj då. 21 grader har solen varit på den, tror jag. Det är lite senare idag. Så går det med bygget. Snart färdiga för påläggning av nytt golv. Men igår var det en paus här. Det verkar det vara idag med. Ja, idag är det lördag. Jag vet inte alls vad vi ska hitta på, men det ser ut som att det blir fint väder. Vi kanske tar en tur på cyklarna idag. Åker runt och tittar lite. Ska käka räkor ikväll. Det var vi uppe på Scandico och köpte igår. Så det ska bli gott. Har ja. Du inkräktare i köket i natt? Jaså, vem då? Ja, nu är det någon som har ställt av mig klockan. Ja. Har du kokat? Nej, det var... Ja. Ja, då blir det hårdkokta ägg idag. Jag ställde om mig klockan igår för jag kokade spaghetti på 10 minuter. Och... Det är ju inte, Raje brukar alltid bara trycka igång den, för han har den inställd på rätt varje morgon när han kokar. Nu blir det hårdkokta ägg idag. Ja. Ja, det ser man. Så kan det bli. Jag får gå in och kolla öppet. Har de kokat i 10 minuter nu? Ja, men jag kom ju på att det stod 10. Jag såg det. Vad fan stod det? 10 minuter? Ja. Så att jag fick ju snabbt skälla ut bylingen som har varit där. Skällde du på mamma? Ja, det är klart. Vem är det annars? Nej, det var ju jag som ändrade. Jag kommer ju inte baka på flera dagar. Jag vet inte vad jag gör. Så jag undrar att det är. Ja, det är ju jag kokar ju spagettina. Ja, det var det. Ja. Ja, du fick det skopa, det skulle du ha. Ja, ja. Vattenpaus. Första på, vad tog det? 3 minuter. Ja, vattenpaus är det inte, det är ju vätskepaus. Vätskepaus menar jag. Så vi är på Casa Yvonne. Ja. Är det inte Casa Yvonne och Stefan? Det är Casa Yvonne, det är viktigt. Och här hänger precis som på Casa Kraft så hänger Dalslandsjuren. Det blir jävligt fort solblikt. Ja, det beror på att det har vi inte någon sol. Nej, men jag skulle säga den är ju bleknare än våran. Är det? Ja, det är den mycket. Det var en blek jävel du har köpt. Nej, jag har den faktiskt väldigt, för jag har sån hemma också fast den. Ja, det är så fina hibiscus sen. Ja, den där grann. Ja. Den är lite misstärd. Jag vet inte om jag vill tro att man gör sådana saker. Precis. Ja, vi får ha det så väldigt bra. Vi hör det. Ja, det gör vi. Kör försiktigt nu. Och så kör med, inte mot enkelriktat. lite. Ha det. Hoj, hoj. Var ska du? Tar du höger då eller? Ja, då får det bli nästa, va? Ja, då tar vi nästa vänster. Nu ska vi rätt över där, det vet du va?
Susanne! Ligger du och sover? Nej, men väckte vi dig? Vi ska bara, vi vill bara säga vinka och säga hej. Ja, ja. Ja. Runt i tankarna. Här är du riktigt inlåst på ägge delar man är. Ja, lite. Det är inte alltid vi har låst dem nere. Är det? Ja. Hur är det? Jo, det är bra. Det är bra. Ja. Det var bara en dag jag hade lite migrän när jag vaknade. Ja, ja, ja. Eller ja. På tisdagen kom jag. Ja, på tisdagen. Det är sluttampen nu för oss, vet du. Ja, ja, ja. Det är som toarullen. Nu rullar det på snabbt. Mm. Ja. Nej, det är... Men nu åker ni hem allihopa då, eller? Ja. Va? Ja, visst gör den. Fabian har behövt ta hand om det här. Vad jobbigt. Jag vet inte vilket som är jobbigast, att laga maten eller att diska. Tänk om jag kan göra som igår. Bara trolla bort det här. Simsala, bim. Perfekt. Det funkade. Bra. Magiska fingrar. Du slipper diska idag. Ja, vad bra. Jag är så glad. Ja, ja, jag har fixat. Jag var här. Är det en liten sån? Sån? Ja. Ja.
ut en gång paddan i alla fall. Göran? Tjena! Sover du? Nej. Nej? Nu lurar jag dig. Nu lurar du oss. Är det räkafton? Ja, det är det räkafton. Åh, titta här. Ja. Vad mycket räkor vi har fått var. Ja, har aj räknat. Han tycker att pappa tar för mycket alltid. Är det därför? Ja. Jag tyckte nu att det var så väldigt ynkligt ut här. Jag tyckte han fick mer. Tyckte du han fick mer? Pappas. Min. Mammas. Och Raje, så har du räknat dem nu då? Ja, ja. Är det lika många till varje? Exakt. Ja, det är faktiskt som så att detta är sista lördagen här. För denna semester. Idag är det lördag. Nästa lördag, då är vi i Sverige. Ja. Ja, och då är det ingen gemensam räkafton. Nej. Det kanske är räker på Storgatan om hon bjuder. Ja, det vet man aldrig. Det vet man aldrig. Ja, smaklig måltid, ja. Då hugger vi i. Ja, förutom pappa då som redan har börjat.